Idag är jag ute och provar den här nya svenska ryggsäcksuppfinningen med det här unika bärsystemet, Coxa Carry. Det här är helt otroligt för att du bär allting på höfterna, helt avlastat på axlarna, och det här är ju helt underbart när man åker skidor eller skridskor som jag gör idag, eller cyklar eller vad som helst. Tänk på det här, ska du få se.